Då sitter vi här i Luleå. Det har precis varit webbdagarna i Luleå och jag hittade Lennart Håkansson här. Börja med att berätta lite grann din bakgrund. Vad har du gjort innan Lennart? Ja, jag har varit journalist i hela mitt liv, Journalisthögskolan, jobbat på Hudiksvallstidningen, Norrbottens-Kuriren, Sveriges Radio och NSD. Och sen de senaste åren på Dala-Demokraten och Nerikes Allehanda. Chefredaktör och grejer, va? Ja, tidnings-VD och chefredaktör de senaste turerna. Men nu är det lite nytt läge. Nu har Lennart hittat på något helt annat. Vad är det du gör nu? Jag gör en nyhetssajt för affärsnyheter i Norrbotten. Som heter? Affärer i norr. Det är ett bra namn. Det ska vara enkelt och begripligt. Jag definierar det som att du gör någonting helt annat, men på ett sätt så gör du väl vad du alltid har gjort, va? Ja, det kan man väl säga. Och jag gör någonting som jag själv skulle vilja ha och som jag tycker är roligt att jobba med. Så då var det ganska lätt att bestämma sig för att köra igång. Berätta lite, vad är... Alltså, jag försöker väl kanske göra någonting som jag har fått kritik för tidigare, att jag har varit dålig på som ansvarig utgivare för NSD till exempel i många år. Så jag har ju ofta kritik för att det händer väldigt mycket positivt ute, framförallt i näringslivet, som så att säga ligger i medieskugga, som inte är tillräckligt intressant. Det brukar heta att det bara, ja, du vet det här med det är bara negativa det nyheter. Klassiska klagomålet. Ja, jag gillar inte den definitionen, men däremot så håller jag med om att det är väldigt mycket intressant som händer, som inte riktigt platsar i de traditionella medierna. Och där, samtidigt då som jag själv med åren, efter att ha varit företagsledare själv, så har jag blivit mer och mer intresserad av de här människorna som leder företag, i synnerhet de här entreprenörerna som liksom brinner för en idé och riskerar ganska mycket och satsar, va? Jag tycker det är fascinerande, jag tycker det är roligt att träffa dem, och därför tycker jag det är roligt att hålla på med det. Och att det är okej att berätta den goda historien också, så att säga. Ja, alltså, jag ser det här lite grann, att jag jobbar ungefär som sportjournalist jobbar. Det är aldrig någon som gnäller på en sportredaktion för att de håsar ett lag om det sen går att förlora dagen efter. Liksom inom sportens redaktionella verksamhet, där får man både hissa och sänka. Är det en vanlig jämförelse man gör mellan sport och näringslivsjournalistik? Eller kom du på den nu? Ja, den har jag nog kommit på själv. Den har kommit på den, men inte just nu kanske. Men den är ju jättebra. Den säger en hel del. Så här rent konkret, vad är det, hur ser ditt företag ut idag? Är det 100 journalister? Nej, det är bara jag, och nu de senaste veckorna har jag engagerat en journalist som levererar ett antal frilansartiklar, så att säga, en 15 stycken. Men i övrigt gör jag allt själv. Hur ser dagen ut för en publicist av ditt snitt idag? Ja, för att tala arbetsmarknadsspråk så kör jag delade turer. Det tycker man inte om, men du gillar det kanske? Ja, jag gillar det. Jag går upp tidigt på morgonen vid 5:30 och har då daterat, kollat morgonnyheterna så att säga, i olika medier, och skickar ut ett nyhetsbrev senast klockan 8 varje morgon. Ett gratis nyhetsbrev. Sajten är också gratis. Och efter det så har jag en lugn och trevlig frukost, går ut med hunden och sen brukar jag inte boka in någonting förrän tidigast klockan 10. Så jag har lite. Och sen är dagarna väldigt olika. Ibland åker jag till Kalix och då är jag där hela dagen och gör knäck. Och andra dagar så sitter jag bara hemma, jag jobbar hemifrån än så länge. Men planerar väl ett kontor till hösten. Man kan väl säga att det här redaktionella innehållet består av två huvuddelar, kan man säga. Det är dels sånt som jag gör själv, som då är sånt som inte andra gör, fast nu har andra börjat göra att bli. Men den andra delen är att jag helt enkelt refererar vad andra gör. För att jag tänker, det är ingen idé att jag springer på samma presskonferenser som en massa andra journalister och medier. Och det är ingen idé att jag skriver om sånt som jag ska skriva om det, men jag kan lika gärna utnyttja det de har gjort. Jag behöver inte ägna min arbetstid så mycket åt det. Utan då har jag referat med länkar och hänvisningar till källan, naturligtvis. Så det är liksom egenproducerat och refererat. Det är liksom huvuddelarna i detta. Och min tanke är ju att för människor som har ont om tid, som är intresserade av ekonomi och näringsliv,
De ska få koll på några minuter. Och de ska få lite mer av det de är intresserade av. Det är liksom koll och lite mer. Va? Det är liksom det jag egentligen jobbar med. Känns det som att de får det? Får du någon feedback? Jag kan säga så här. Jag har aldrig i hela mitt yrkesliv gjort någonting som jag har fått så mycket positiv feedback på. Det är ingenting negativt. Nu har ju mina konkurrenter inte yttrat sig och inte skrivit. De har agerat istället. Vi får, ja, vad är det de har gjort? Vi får liksom den katten ur tunnan. De har, efter när jag hade varit igång i 2 veckor så startade de en liknande sajt riktad mot näringsliv och företagare. Och det kändes väl som en ganska, som man säger, defensiv eller bevakande åtgärd från deras sida? Ja, det var väl ett sätt för dem att rädda pengar i B2B-annonseringen, helt enkelt. Samtidigt... Eller snarare säkerställa att de inte landade hos dig. Ja, precis. Ja. Jo. Redaktionellt så är det alltid roligt när någon härmar den, för det är ju ett kvitto på att man har gjort någonting som ändå inte är rätt så rätt. Mm. Men på tal om pengar, hur ser det ut med affärsmodellen? Du sa det var gratis. Tanken är att det ska annonsfinansieras och jag samarbetar med en annonssäljare som säljer på ren provision. Och jag räknar väl inte med att vara direkt högavlönad i år. Och det är väl, vill jag tjäna mycket pengar så skulle jag väl ha stannat på något av de jobb jag har sagt upp mig ifrån. Så att jag gör ju det här för att jag tycker det är roligt. Mm. Men tanken är att det ska vara en affärsmodell. Jag räknar väl med att kunna gå runt med ett litet plus då, även om jag köper material i år, så att säga. Och det ligger ungefär på det. Jag är ju så här pessimist som vd i många år, så gör jag aldrig glädjebudgetar. Jag kalkylerar inte med intäkter. Däremot tittar jag på kostnaderna, så att jag skaffar mig inte kostnader. Jag skaffar mig kostnader i samma takt som intäkterna växer. Kan man säga. Och kostnaderna då? Vad är det som kostar när man driver en sån publicistisk verksamhet som du gör idag? Du har ju inga tryckerikostnader till exempel. Nej, alltså kostnaderna är ju... Nu har det ju varit lite då dataprogrammering. Jag har köpt webbdesignen och det av ett företag här i Luleå som jag samarbetar med. Det har ju blivit hemskt bra. Och jag... Har skaffat lite utrustning och sådär. Men sen när det är klart så är det egentligen bara lönekostnaderna för mig och lite bensinkostnader om jag ska ut och resa. OPEX, för att prata ditt språk. Ja. Ja, inte COPEX, nej. Så det är ju egentligen, det är ju inte några kostnader egentligen. Mm. Hur ser framtiden ut för dig då? Ja, vad är 10-årsmålet? Oj, jag har som många andra som du också tror jag, 2 års sikt, och det har jag väl alltid haft. Det låter som jag ska hålla på med det här i 2 år, så har jag faktiskt alltid tänkt. Sen ibland har det blivit 5 år, ibland har det blivit 15 år. Mm. Ja, man får ju ångra sig. Ja, jo, precis. Så att jag ska väl se om det här liksom är en bra affär på 2 års sikt. Så kan jag antingen leva gott på det eller låta någon annan ta över. Mm. Men tror du att det här upplägget, det här konceptet är en del av det framtida medielandskapet? Jag tror det, och jag tror att det kommer bli många sådana här nischade. Jag har ju träffat folk här i Luleå som har sagt att man borde göra något liknande inom kulturjournalistiken. Mm. Ja, visst gör det. Så det finns ju ett sug och ett behov av någonting mer, och det underliggande ligger ju ett missnöje, en besvikelse med de etablerade medierna, i synnerhet här där i Norrbotten där då tidningarna har slagits ihop i praktiken och minskat på, som man anser då på kultur- och nöjesmaterialet. Så det var den diskussionen dykt upp där. Men jag ser det här också samtidigt som att det är precis som hela internetutvecklingen med bloggar och sånt, på ett sätt så är det ju to basics. Det var ju så det en gång började. Att det började med att sprida idéer och ett engagemang. Först var det borgerskapet som ville ha fri handel i mitten på 1800-talet och startade de borgerliga tidningarna. Sen kom arbetarrörelsen med sina idéer och de ville ha ut ett budskap. Och så har det ju varit. Sen, det har varit ett halvsekel nu med professionell journalism.
Och med internet så ser jag liksom att nu får den här professionella journalismen konkurrens av den ideella, eller man ska säga, eller den värdedrivna eller engagemangsdrivna journalistiken. Och den är ju inte ny, den är ju egentligen äldre än den professionella journalistiken. Så det är rätt intressant. Allting kommer tillbaka. Ja. Men det hör man inte så ofta i debatten. Utan i debatten så låter det ju mer som att nu är det slutet på början på slutet och civilisationens undergång. Men du tror inte det? Alltså. Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Utan man måste ju hitta affärsmodeller för även traditionell journalistik. Mm. Och den måste gå att göra effektivare. Du får kanske licensiera ut din modell så att det blir kultur i norr och nyheter i norr. Så är du tillbaka där redan att du sitter i toppen på pyramiden. Så. Ja, nej, jag tycker det är väldigt roligt att jobba själv faktiskt. Att gå omkring med en kamera och skriva. Så att jag menar, jag är 61 år. Jag vill jobba med sånt som jag en gång tyckte var så jävla roligt när jag blev journalist. Jag vill göra det när jag blir för gammal. Så att det här, jag har ingen lust att spela golf. Nej. Och jag vill vara aktiv. Så att det här är en kul grej. Du är den nya, moderna, åldrande befolkningen. Nej, men jag tycker det är jättespännande att följa din resa. Om du bara ska ge ett par råd och tips till någon som vill försöka göra samma sak som du har gjort. Vad är det viktigaste att tänka på? Om man vill etablera en egen liten publicistisk kanal. Jag tror det är viktigt att känna och begripa vad man har för målgrupp. Så att man förstår dem. Och att man så att säga, utvecklar kontakter med dem. Att man är liksom en del i en sorts gemenskap, stor eller liten. Att man kan inte liksom sitta i en tidningsborg och liksom jobba på en marknad, utan man, för så jag uppfattas ju, jag kommer ju uppfattas bland företagare och andra sådana här som deras vän. Fast jag jobbar ju liksom journalistiskt. Nu svor du nästan i kyrkan. Är du företagarnas vän och samtidigt bedriver journalistik? Ja, det kan man ju säga. Jag är väldigt fascinerad av dem och jag tycker det är intressant det de håller på med. Men jag tillämpar ju normal journalistik så att säga. Men jag tror det är viktigt att man ändå ser sig själv som en del i ett sammanhang. Precis som tidningarna gjorde när de startade en gång. De var en del av ett sammanhang. Och det, jag tror det är jätteviktigt. Det tror jag är en bra poäng och ett bra slutord. Att se sig själv i ett sammanhang och kanske till och med läsa på lite grann hur presshistorien har sett ut. Ja. Tack så jättemycket Lennart Håkansson. Tack.